När man som oss sportfiskare utnyttjar de resurser som finns, alltså fisken och vattnen de lever i, och påverkar miljön och fisken så pass mycket som vi gör, då är det inte mer än rätt att man ger någonting tillbaka. Och enklast så gör man det genom att bli medlem i Sportfiskarna helt enkelt. De bygger våtmarker för gäddan, eller restaurerar våtmarker som en gång fanns. De river vattenhinder så att vandringsfiskar kan gå upp och leka på sina normala platser och göra så att beståndet blir större. De gör mycket för oss som sportfiskar, givetvis mest för fisken då. Men vi får ju åtnjuta det i det långa loppet. Ja, gå in på sportfiskarna.se och bli medlem idag. Hej då! Nej, nej. Ja. Ja, nu slutar. Gäddfemman 2019 presenteras av Svartzonker, Pinewood, Westin, Wolf Creek Lures, Rappala, Abu Garcia, Savage Gear, Gator, CVC, Fly Dressing, Darts AB, Costa, Ursut, Daiwa, Grundens och av Ram Mounts, Mojo Boats, Hummingbird, One Boat Network, Minn Kota, Sportfiskarna, Swedea och Finnval. Välkomna tillbaka till Gäddfemman 2019. Det var en svårfiskad förmiddag för våra kära butiker och eftermiddagen inleds med teamböjda spön i topp, följt av Sporting som för tillfället dessutom har störst toppfisk. Jiggar.nu och Giganten saknar båda en fisk på pappret. Böjda spön kan alltså inleda episod 2 med en bra känsla i kroppen, eller vad säger du Martin? Det känns som en vinnare. Klart vi vinner. I period, eller första halvlek. Men sen hoppas man på att inte resten av folket ska hitta där vi är. Det finns bara en som vet var det har varit och det är Jiggar. De hade ju inte fiskat så där jättebra. Om de hade två stycken 80-plussare så de behöver ju bara en fisk till. Ja, så är de ju om. Nej, det är fruktansvärt öppet. Det är det. Men vi kan ju inte påverka de andras resultat. Vi får skärpa oss här uppe och ja, ta ett par. Jobba hårdare. Där finns mer pannben. Kul att se att vi ligger två och har största fisken på 92 cm. Det visar att fisket har inte varit lätt. Det är ganska blåsigt och tufft fiske. Men det är kul. Det är bara att kämpa på. Det är en del 80 cm. Så 92 på topp. Vi har förflyttat oss lite grann och tillbaka till vår spot, där vi fick 92-an. Tyvärr så har vi fått tillskap av Sportfiskegiganten som ligger lige rundt kröken. Ja, det är väl bara att fiska på frisk. Pricka de här fiskarna som behövs. Det gäller om att hitta ett par stycken. Jag tror inte det kommer räcka det här. Vi ska behöva få en lite större fisk, eller helst. Ta bort de två små. 92-an tror jag vi kommer långt med, men gärna ha ett par stycken mer som är lite bättre. Så nu kör vi. I hjärnen. Vi är taggade. Det är kul det här. Det är ju kul att vara uppe i Norrland. Det är fantastiskt vackert och jag tycker det är riktigt nice faktiskt. Det är väldigt spännande vatten vi ska fiska i också. Lite varierende typer av fiske, så det är ju lite fiske hvor nogle platser kommer at passe visse bra, og andre platser kan til at komme og passe andre veldig bra. Så jeg tror det kan blive mye jævnere faktisk i år, end det var før året. Jeg har været lidt en kjensle af, at de mulige typer af vatten, nogle passer også rigtig, rigtig bra. Og som sagt, og nogle garanterer, som
i det andre med det grundfiske. Det kommer at passe giganten bra, og nogen lidt. Så jeg tror, det bliver mye hjemme, og tror, det kan blive en mye ude af produktionen end 40 år, faktisk. Det ser bra ut, og vejret ser ut som det blir hyfsat också, så jeg tror mycket på det. En annan cool grej med att där vi är nu, vi är hemma, är vi ju vana nu, det är ju försommarfiske hemma i Örebro och på våra vatten. Nu får vi gå tillbaka i kunskapsbanken och gå tillbaka egentligen en månad i tiden. Ja, och tänka om fullständigt mot det vi har fiskat. Vi har haft väldigt bra vårfiske hemma vid, så att vi känner oss ju heta. Ja, vi har redan fått hemifrån, mycket, så vi har fått 10, 8, 9, vi har haft 90 bra vårfiske. Mm. Så vi hoppas vi kan ta med det upp hit, liksom det. Förra året var fiske vi dåligt hemma, i år har vi fiske bra hemma. Ja, vi vill ha med det här. Det här bra motor vi har på våren, det vill ha med hit. Så vi ska få till det i år. I år ska vara våra år. Det ska vara. Nu kör vi. Nu tar vi den. Nu ska vi fan köra hem det här till Örebro. Det är våran tur i år. Det är det. Vi är heta som strykjärn. Vi tar det här nu. Följ oss. Ja, nu har vi kommit fram till ett ställe här. Nu är det rätt djupt utanför oss. Vi går då in en liten vik här med två spetsar. Tänkte, och så är det lite stubbas. Så vi tänkte köra av den, drifta av den lilla kanten här och sen ska vi runt hörnan och fiska mer på en gruna kan man, eller en steinkubbe. Och jag tänkte köra den nya Gator-jerken. Går jättefint. Det är en bete som du kan bara väva hem. Då går den i sån här lite slirklig gång. Och sen kan du jerka den, då har de väldigt oregelbunden gång. Lite som The Pig om ni har fiskat med en sån. Känns het. Jag har inte fått någonting på den här, men det kommer väl. Vi kan inte göra så mycket annat än att nöta på de här ställena och hoppas att vi får en bättre fisk helt enkelt. Mm. Det är det enda vi kan göra. Hoppas att de får huggperiod snart. Vi hade ju lite på gång på sista stället. Vi fick ju ett par stycken där. Så vi nöter på. Får vi se. Vi har haft tungt. Jäkligt tungt. Men det har de andra också haft. Det märks ju. Den här vinden, den är inte rolig. Jag trodde aldrig jag skulle säga det efter de här blekdagarna som vi har haft här. Men det är smärre storm. Så vi har letat skydd här och käkat lite. Och nu är det dags igen. Nu är det dags att ta den här toppfisken som vi behöver ha. Annars är vi chanslösa. Stort grattis till Böjda som är i ledningen. Jag vet var de ligger. De ligger uppe ganska skyddat uppe i norr. Vi behöver fan kamma till oss. Ja, vi behöver steppa upp. Vi behöver steppa upp. Vi måste bli bättre. Utifrån resultatet så har vi två okej fiskar. Men skulle jag få välja så måste åtminstone en av dem ryka. Det vill säga två bättre fiskar. Vi har en klar och tydlig plan för dagen. Fortsätter vädret så här, då kommer vi fortsätta ligga kvar. Och det innebär att vi kommer ligga på samma plätt i princip under hela dagen idag. Det går stor fisk här ute. Det är bara en fråga om när de ska hugga. Så att de två som vi har fått här är de minsta vi har fått när vi har varit här på rek. De har inte fått så små ens. Så att de finns här och de ska hugga. Teamen verkar riktigt laddade inför eftermiddagen. Vad tänker ni göra nu, Carl? Ja, vi vill komma innanför den här vassen. På det stället vi fiskade innan så var det väldigt mycket vass runt omkring. Och så kom man innanför det så var det väldigt mycket fisk där. Men det ser väldigt grunt ut där inne. Det gör det. Men inte där. Ingen kommer ihåg en fegis. Nej, ingen kommer ihåg den som kommer nummer två heller. Så. Jag tänkte bara lägga i dragen här. Så får vi se vart vi tar vägen. Duk. Ja, perfekt. Jag tror det är lite för
runt här. Men det här är en jättelekvik. Om inte annat så har vi uppkast in i vassen ifrån det här hållet. Där. Nej. Den där måste ha följt med, va? Ja, den följer med. Ja. Coolt. Vi hämtar ut den här fler. Ja. Tog han precis vid kanten här, eller? Jag ser ingen under vattenyta som man har följt efter, men precis där jag tog han. Det menar du? Det menar du? De är ju helt stolliga med. Jag vet inte om det är lättare att attackera dem från utsidan då. Jag tror det. Ja. Ja, så slipper vi ha den här tjockobält av nåte. Stubbatten här är ju enormt. Spettekake! Spettekake! Ja, ja, ja! Ja, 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 ja! Vad fan säger han? Nej, jag hör inget skit. Vinden blåser så fan. Jag hör inte vad han säger. Säkert någonting... Ja, det är ju inte på grund av vinden. Säkert... Det är för fan inte på grund av... Det kan du fan inte ge vinden. Så. Nej, det är väl så. Potatiskungen. Men det brukar vara jag, men nu är det Mr. Spettekake. Ja, tanken var ju att vi skulle gå upp och runda och sen gå kanten upp det. Ja, men det kommer vi göra ändå. Vi bara släpper iväg då, Spettekakan. Har ni någonsin hört hur det låter när en Gator Jerk rammer 800 kilo aluminium med 140 meter i timmen? Då får ni snart se det, om de kommer nära. Jävlar. Fick du hock? Nej, jag var nära på att trilla i. Jag prøver att testa faktiskt helt ny, det är en ny premiär. Första gången någonsin ny Gator Jerk från Gator. Ett helt nytt jerkbait som kommer att släppas på marknaden här förmodligen till höst. Vi har fått en stor ära att prova fiska dem här under tävlingen och här har vi en fantastisk fin målad zombie perch, så den här ska vi ta en fisk på nu. Alltså jag gillar ju den här färgen. Och nu när man kör lite pelagiskt, den blir ju i hyfsad profil på den här i alla fall. Och sen svart mörk rygg. Vi testar. Pigshed är ju alltid säkert kort liksom. Ja, spettekakorna i båten mitt emot som pölsemannen refererar till verkar ha tappat det helt. Rickard, hur låter egentligen de andra lagen? Fan vad bra gubben. Gott gubbar. Gott gubben. Är det? Gott gubben. Säger Björn till Jakob och han sa ta hand om dig. Och yeah. Så här står Björn och han jorkar. Har inte sett den, men han jorkar. Och detta är Hank, för han har ju faktiskt en speciell Hank-teknik. Ja, du vet Björn. Björn. Hallå. Är det jag som är Björn? Ja. Okej. Okay. Den är jättebra. Eller vad säger du? Robin. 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 Robin, du kan inte stå där fram. Alltså för helvete. Robin, har du inte stått upp alltihop? Jag kom ju för helvete med planen för fan. Klockan 6. Nu måste ju för fan ha kommit. Det är jättebra. Det är så bra. Alltså jättekul. Vi fiskar som demoner. Jag är helt som ett strykjärn. Fy fan. Där är kameramannen. Det är onsdag. För nu kommer jag. Och jag blev så jävla trött på att ha i båten. Alltså, jävla dålig mojo. Johan Bulltis. Från Vestin. Darts Super 6. Jag har alltid jobbat åt en. Skitsmidig grej. Liten pigg längst fram. Som gör det enkelt att öppna fjäderringar. Boom. Sen får jag faktiskt ge ett slag här för darts nya evighetsstingers. Gjorda på lekanden. Håller all oändlighet. Plus att de blir liksom inte kinkade när man får en fisk så de sprallar runt.
blir det lite extra vikt då, så man vill köra den shallow men ändå få en lite stabilare gång i jiggen. Bra tackeltips där, Rickard, men som ni hör går det trögt för våra skåningar och de påbörjar därför en förflyttning. Tjingeling! Ja. Storsnask och lillsnask för expedition i Norrland. Det är vem som är lillsnask då, är det du eller? Nej. Det är jag alltså. Ja, det är du. Okej. Måste köpa pitepall. Var het nu, Jonas. Måste vara het. Nu har jag en ätter, jag känner det. Oh, där, jag hade den. Jag hade den. Ta en då. Jag kände. Ta en då. Det bara... Så här, där, nej, fan! Nej. Helvete. Nej. Vad hade du på en? Ja. Skit också. Var det en stor eller en liten? Nej, den var ingen stor. Ja, men varför var du så jävla exalterad om han var liten? Ja, men jag vet väl inte hur stor... Kolla, han rev upp... Nej, skriker du. Om titta. Det är en 50 cm. Kolla, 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 kolla. Ja, det ser ju bra ut. Det var säkert en metersfisk. Ja. Varför går de och növlar i tailen för? Det vet jag inte. Jag hör ju till dunkel. Där! Han hoppade upp och snaskade i sig betet. En liten. Ja, men nej. Det är ingen uppgradering, va? Nej. Nej. Jaha, det jag högde igen på den här Wolf Creek-kädden. Det var en liten nyste gädda. Den högg precis i båten när jag skulle lyfta draget. Då kom han och spärrade upp sitt gap. Det är ingen uppgradering som ni ser. Det är en mindre fisk. Men han hoppar igen. Hej då, Norrlandsgäddan. Hej då. Välkommen tillbaka om 30 år. Ja, nu du väger mycket mer. Vi har inte riktigt knäckt koden här. Och det måste vi göra. Vi måste se till att... Säg så här, vi kan ju inte ligga bättre på det resultatet vi har. Vi förtjänar ju att ligga näst sist. Absolut. Så att vi måste fan steppa upp och dra någon fisk, eller någon bättre fiskare helst. Vi kommer att göra det. Klart vi gör. Nu drar vi igång där, okej? Okay? Mm. Nu vi jävlar. Nu kör vi. Ja! Nej, klev av. Den klev av. Den klev av, sa jag. Den var snipa i och sig. Ja, de står i vassen i alla fall, kan vi konstatera. Ja, de små gör det. Ja, men de små? Ja. Okej, jag säger så här. Vi tar en här inne. Ja. Lite snabbt. Och sen alternerar vi lite grann ut. In. Jobba lite på djupet. Gå på kanterna. För jag har svårt att tro att vi ska få en metersfisk här inne. Och när de andra gör nu, hur fiskar de egentligen när det är så här, sånt här väder som där? Man kan ju ha skydd bakom ön där. Ja. Det går inte att fiska pelagiskt. Det går inte att göra. Jag tror alla kommer få det tufft i eftermiddag. Och är det någon som hittar någon golden spot, då vinner man. Det gör man. Nu när det är så svårt att fiska som det är här just nu, så får man 2,70, då vinner man. Så det är våran 2,70. target. 2,70. Jag ska prova att göra en förflyttning till en platta där vinden ligger på ordentligt. Förhoppningsvis kanske få lite skydd av land som är på den sidan. Vår teori är att förhoppningsvis är vattentempen lite varmare där än vad det är här idag. Det har sjunkit här 1,5 grad sedan vi kom i morse. Och vi tror att det kan påverka en del. Så att vi åker och kollar det, se om vattentemperaturen har gått upp. Har den det eller inte, det får vi se när vi kommer dit. Och så bestämmer vi om vi ska fiska eller inte. Och då blir det ryggen ankar i så fall. Så vi kan hålla i båten. Maja Jakob, nu kör vi. Ja, ni behöver verkligen fylla ert papper för att vara med i matchen. Teamböjda spön kan med sin ledning koncentrera sig på att uppgradera sina fiskar. Men de har inte råd med att bli för bekväma. Nu är vi tillbaka där vi startade.
och hade ett bra fiske för att se ifall det bara att det inte är någon huggperiod just nu eller vad det är. Jag får känslan av att det är verkligen så här döperiod. Ja. Och har varit ett tag. Men om du går upp rakt upp ifrån mig nu så kan man ju kasta av. Ja, visst har vi. Men vi, innan vi kör över dem. Ja, kanske inte. Lägger ni hoven där va? Det var länge som vi fick en. Tyvärr, men ja. Det var jävligt skönt med ett napp. Oj, vad fan. Den är inte 70 den här va? Nej. Ja, vi var trögt nu ett par timmar och det var väldigt skönt att få bara kontakt. Även om det var en liten jädra så är det hemskt skönt att få en kontakt. Öppna mun. Så, tack. Ja, en jädra. Nu är vi nedanför där vi hade bra fiske förut för att se, ja, för att variera fisket. Men vi har ju fått fiske här innan så att då tänkte vi att då kanske vi kan få lite mer fisk här. Skrämmer livet ur mig. De är fan tokiga, de där små. De är helt, de hoppar alltså, de följer med ända in till båtkanten. Du behöver bara stoppa ner wobblen. Det är helt sjukt. Hela sjön är full med fisk. De har inte lärt sig något annat. Vi har ju fått lite större gädda även grunt och vi har ju sett att det finns större fisk på de här områdena också. Men vi måste sålla dem mellan de små. Böjda verkar ha fastnat i snipträsket. Så över till Sportings båt. Och jag har en fråga till dig Stefan. Vilket tv-program skulle du helst vilja vara med i? Om jag var med i tv-program? Det finns ingen tvekan. Skulle jag välja Let's Dance? Om jag fick dansa med Sigrid? Du skulle vara avbytare. Det här var magiskt. Mina gamla trötta ben. Det här var perfekt. Gamla älgknän och stapplar omkring. Utan med det här i käften. Jag blev så utskrattad som alla blivit i mitt liv. Jag kan absolut inte dansa, så det kan jag säga direkt. Breakdance skulle vara din grej. Ja, breakdance. Ja, grattis. Kockarnas kamp skulle jag vara med. Kockarnas kamp? Ja. Skulle du göra din... Jag skulle göra min köttfärssbaguette och så skulle jag göra kroppkakor. Kroppkakor? Ja, fan, det är mitt det är svart bält i. Alltså. Har du det? Ja. Det bästa som finns. Det är gott. Jag ska byta lite beten. Solen är framme så står det här. Man ska köra lite. Den har jag fått på tidigare idag. Den här glittrar ju fina i solen. Den här är mitt motorhjul med massa fett glitter i och lite orange paddel. Den här är jag ganska sugen på. Ah, jag kör på den här nu. Det får jag testa. Oj, vad heter det? Hur fin som helst. Kör vi en 10 gram och fast touch. Darts det bästa. Så. Är det rätt djupt här fortfarande va? Japp. Vi är redo. För Chocosaurus. Ja, jävla fett du vill ha nu. Den ska vara samma kondi som dig Chokis. Då är det bra. Nu lägger vi väl Alfa ett kort här nu. Nu ska vi ta en jätteförflyttning. Det kommer ta tid att åka båt nu. Och det blåser fasiken och ja. Men vi inbillar oss att belöningen kan... Vi har inte haft en kontakt på över tre timmar nu. Vi kan inte bara sitta här och oj. Jag ser öja. Det är bättre att åka. Du får inte sitta och oja sig nu. Nej, det är bara att åka. Vi har ju testat många ställen. Vi har en bra kikarfisk så vi ska behöva få någon mer. Ja, vi... Det är inget monster på något sätt och vis, men nej. Idag med den förhållande vi har där, fiskar över 90, de är bra. Ja, som ni säger så blåser det i hummorna, alltså. Blåser rejält. Och vi famlar lite i blindo. Men vi har hittat en liten stenkobbe mitt ute i aftonsången här som... Vi tänkte fiska av. Det blir liksom nästan 7 meter nyligen och så brantar det upp här hela tiden. Ända upp till typ 2 meter.
Så det kan ju vara lite het. Så man kan stå någon fisk just här ut. Ska vi inte äg med drivankert? Ja. Har en fisk? Ja. Wow. Det är en generalsnipa. Generalsnipa. Men skitsamma. Ja. Får den på den sidan igen. Ja men... den blir nog bra. Oh, hej. Så. Det var en ultrasnipa. Det får man ju säga, men det, vi fyller pappret. Ja. 59 va? En 59? Ja. Ja, det var inte stor fisk. Skitsamma, vi ligger fortfarande sist på dem. Alltså att jag bara har snask på min mössa, det är ju bara pinsamt. Ska jag gå in i en annan version tycker du? Det tycker jag. Ja. Ja, nu är det allvar. Den ska vi... Den ska vi... Pannben. Nu går jag in i pannbensmode. På med stekarbrillorna från Costa del Mar. Sick. Nu då rostar han. Titta vad jag har på mig. Tjusigt. Tycker du inte det? Tjusigt. Ja. Snyggt giganten. Ni har nu äntligen fullt papper och kliver över jiggar.nu. Nu. Utöver det har det inte kommit upp några uppgraderingar hos de andra teamen. Böjda Sporting och Upplev kämpar med att hitta större fisk. Vi söker ny fisk, nya områden att fiska på. Vi fiskade av en vass på andra sidan sjön. Vi fick, vad fick vi? Tre, två? Du fick två där. Ja. Jag får oftast fisk, det är ingen annan fisk. Ja, men det var... Får inte Håkan fisk, får ingen fisk, brukar de säga hemma i min trakt i Kindabygden, så är det. De vet om det, att får inte Håkan något, då behöver man inte åka ut ens. Nej. Så är det faktiskt. Lite i alla fall. Så kan det vara. Och får Håkan fisk, då är det inte lönt att åka ut, för då tar Håkan all fisk. Mm. Så att är Håkan ute och fiskar, så ska man inte åka ut och fiska. Nej, då skiter man inte. Vi vill gå ut här, det är en vass, och sen när djupkanten bryter in mot den vassen så fiskar vi fram till det. För när vi har fått fisken har det varit lite djupare vatten, upptäcker vi, har vi upplevt idag. Vi har väl fått någon sån där, men det känns som hett för de större fiskarna att stå. Där det är supergrund verkar det vara mycket sniper idag. Det är inget bra. Nej. Side image är det viktigaste i mitt fiske. För annars hittar man inte sånt här som är på botten. Gräs, det här var något konstigt gräs. Är det gräs här? Oj. Jo, en bra side image är A och O om man ska dels hitta abborre i grunda marer i skärgården. Och även om man ska ut och fiska pelagiskt, vertikalfiska. Eller om man letar strukturer. Du får så mycket mer information på den än vad du får på vanlig 2D-lod som bara ser neråt. Ser du bara vad som är rakt under båten just nu, inte vad som är 40-50 meter åt varje sida. Kika solen fram. Och jag har brillor för mulet väder som förstärker ljus på mig nu. Det blir lite starkt att ha dem i solsken. Så jag måste få någon med en annan liten lins på. Så det gör jag nu. Nu blev det mycket behagligare. De här brillorna har gul lins. Förstärker ljus. Eller man ska ha dem i förhållande med lite ljus. Mulet, väder, skymning, gryning. Då funkar de svinbra. De här har kopparlins. Funkar helt suveränt bra både i sol. Ja, dämpar UV-strålningen och får en jättebra polarisering ner i vattnet. Skitbra briller. De heter Costa Reefton. Finns flera olika typer av linser att få. Du kan ha glaslinser. Just de här är plexiglas. Jättebra. De är väldigt reptåliga. Tål mycket stryk. Och har en fruktansvärt bra polarisering. Fan, det blåser inte alls så mycket som vi trodde här. Faktiskt ganska bra vind. Trodde att det skulle vara galet
stökigt här, men det är det inte. Vi har förflyttat oss 4 minuter rakt över. Det skiljer 2 grader i ytvattnet och det kan göra avsevärt stor skillnad när det gäller gäddorna vid den här tiden på året. 11 grader där, 13 grader här. Hoppas att det fäller avgörandet också. Jag har en känsla att du kommer spätta en snart. Ja, jag har haft halva dagen. Ja! Kom igen. Är den bra eller? Jag vet inte. Den, ja, den kämpas med bra i alla fall. Kom igen. Men den kommer åt fel håll. Jag ser inte det. Där. Oh, den där. Är bra. Så. Fan vad skönt. Sa jag att de skulle ta den här? Sa jag att de skulle ta den här? Nej, jag sa att det skulle kliva på hos dig. Det är ingen metersfisk, men det är i alla fall en uppgradering av de andra, tror jag. Jäklar, vilken... Kan vara 90-fisk. Kom igen. Nu ska vi se vad pappa kan erbjuda då. Ja, vi 90. Nice! Godkänt. Boom. Inte riktigt toppfisken som vi vill ha, men det är en förbättring. Fan vad skönt! Nu ska jag ta fler av dig. Hämta dina kompisar så dö. Här, vattentempen har gått upp 2,6 grader ifrån andra sidan. Och här ligger det på så vi kan drifta. Det här, nu vinner vi här. Nu vinner vi här. Nu vinner vi här. Zombie perk. Wolf Creek Shad. Oh my god. Vad bra den är. Skönt att den tog ganska nära båten också. Nu behöver vi en kickerfish. Vi behöver fortfarande den här meters plusfisken för gäddfemman. Gäddfemman. Så jäkla viktigt är det. Jag ska inte svära. Jag känner pressen att det måste hända någonting igen. Det är, de andra har säkert fått större fisk nu också. Nej. Dansken. Ja. Vi ser var de stannar någonstans. Ja. De kör rätt in. Börjar de en drift där och vi... Inte är där. Inom 100 meter så är det ju inte så populärt. Ja, sporten kom upp här och... Fan, jag såg inte dem. Varför stod vi inte titta efter dem? Ja, jag hörde motor. Ja, då när jag hörde motor. Men jag har ju sett dem längre ner. Det är ju bara så. Ja, så är det. Kör du rätt upp i hålet där uppe? Ja, jag vet faktiskt. Det var fräckt men nödvändigt. Ja, det är tävling. Tävling är tävling. Inbrö! Alltså det är ju en oskriven regel att man åker aldrig in framför en båt inom ett bra stort avstånd som har en drift. Han har ju drift åt andra hållet. Ja, alltså vi kan ju inte se härifrån vilken håll han drifter åt. Så ser upp en bit. Nu har vi pissat in reviret så att säga. Ja. Då kan vi blockera honom här och bara hoppas på att det kommer att nappa här igen nu då. Men vi har fått 85-88 centimeter här, så att vi kan inte bara släppa det till konkurrenterna. Till en dansk? Inte ett jävla ytterpytteland i bredvid skåningarna. Nu gjorde en galen stor förflyttelse. Vi körde från södra änden till norra änden av sjön. Och så kommer vi hit, så kommer... Ja, de måste åka till vårat spår bakom oss. De måste åka bakom oss hela vägen. Vi hade sett det bakom oss, men de tar inte på oss och åker rakt in framför en oss, de jävlarna. Så är det. Det som är så coolt på det här stället är att du ser ju när det är till vassen här. Och 3-4 meter bakom oss så starpar den ner till 15 meter. Det är otroligt djupt bakom här. Det går att bli ännu djupare, 20 meter med. Jag har en 86
Abos nye Hornet stinger. Jeg er op til 140 gram. Ekstremt let, super let klinge og rigtig snabt. Utrolig røgens bø, som kaster ganske store beten veldig langt. Svarer de sting på alle modhug. Og jeg er jætte nøjt med spø. Det har været utrolig røgn at fiske med. Og så til det kører jeg på nye Revo Beast. Den vanlige, den klassiske 40-eateren. Ikke high speed, jeg kører den vanlige så her dags. Ja, hvad skal jeg sige, det er en af de bedste ruller, jeg har fisket med. Og her har jeg Tracer Blade, eller Svartonker Blade. Og den samme lignende med Tracer Blade, to færget. Lidt holdt koldt på. Jeg kører 0,35. En perfekt line for det her fisket. Jeg kører som Stefan også en Evo Beast, storlek 41, vänstervevad. Det finns ju två utväxlingar. Nu använder jag den standardutväxlingen. Passar egentligen till det mesta. Gömmer beten och går att jerka bra med och så vidare. Som spö så använder jag ett svart tronkerspö. Som är upp till 200 gram, en 8,6. Passar perfekt om man ska fiska lite djupare som vi gör just nu. Och det är absolut min favoritlängd, det är en 8,6. Jag tycker det är otroligt skönt att drilla fisk med och sen kastar man väldigt långt där också. Ja, en liten sniper. Jag tror den där är dagens minsta. Ja. Här ser man ganska tydligt, man behöver inte vara rädd för att fiska med stora beten. Här fiskar vi liksom en chat som är 22-23 cm. Där får man en jätte som väger kilot. Klipper alltså ett bete som är halva storleken. På sin egen storlek. De är inte blyga. Så är det med hjärtarna. Ska jag ta en tång här och plocka bort den. Rostaren hantar nästa fisk. Ja, jag får fan taggat det. Jag tar nästa fisk. Alltså. Det kan du fan räkna med, för de ska in där. Vi tävlar sinsemellan. Ja. Vi skiter i de andra. Självklart. Då han ger det efter. Satan. Ja, där. Bra. Ja, men hovar den då. Ja. Och den har hög. Det ska jag säga dig. Ja, jag såg den kom. Ja, men för fan! Där var nu då! Ja då! Snaskar. Det var pannbensmodet som gjorde den. Ja. Den är ju bäst idag i alla fall. Ja. Jag säger när ni fiskar gädda. En lång, kraftfull tång. I detta fallet en från Savage Gear. Det är ett måste, om man inte vill sätta sina krokar i fingrarna. 87 centimeter. Ja, 87,5. Jag har tagit hivet ner. Oh yeah! En arg efterläggsgädda, norrländsk. Helt under, kolla buken. Så jäkla fräckt. Nu ska den här vara 7 cm som höjdes. Det är ju faktiskt vår största fisk. Oj, så! Och det är som de brukar säga. Pike knuckles. Då får ni lägga in den i grind mode nu. Ja, kör jag har lite lätt. Ja. Ah, fan också! Var det hugg? Ja. Ja, det var en abborre. Den var ju efter. Fan, man har ju abborre. Vad ska mussan säga när jag kommer hem så här blodig? Tror hon nästan jag har varit i slagsmål. Satan, men de är glupska borrarna. Alltså. Långa, smala jäklar. Har precis lekt. Va? Har precis lekt. Ja. Ah. Satan, det var en gäddjävel. Vad är det? Fan! Ja, det var ju... Nej, det var abborre, förlåt. Kolla, hela stimmet. Kolla stimmet.
Där. Jag fegar inte. Yeah. Ja. Ja, jävulst med stenar. Man tycker för i helvete här borde vara stå en gädda här då ju. Det är ju rena göttebordet för en sån stor gädda. Snaska i sig abborre. Ja. Yeah. Gratulerar till gäddan-giganten. Vore det abborrfemman så hade ni nog kunnat lirka upp något vettigt på den spotten. Tim Upplev är i rörelse och letar aktivt efter nya hotspots. Jonas har kommit på något. Ska vi se vad fan han har kommit på. Vi har kollat i Niro. Över sjön. Vi har hittat en vik där det mynnar ut en liten bäck. Med ett litet våtmarksområde. Som vi har, av någon anledning har missat innan när vi har tittat på kartorna. Men det ser riktigt hett ut. För bäckar och sånt som mynnar ut i sjön, det är ju jättehett. Det får med sig en massa grejer och små saker till för små fisken att äta. Jag fiskade in jörket och sen drog jag den längs. Jag såg ju hur jörket flasha och sen bara kände det. Och sen så small han på. Vilken färg var det? Det var den gamla vanliga. Du hugger ju inte på någon annan färg. Nej. Den är otäcka jätten. Oj vad sargad han var. Den var rätt sargad. Men han har verkligen tagit jörket alltså. Han har svart det. Jo men han är nog, han är längre än man tror. Det är bettet han har haft över ryggen. Kolla det eller? Kolla på andra, har du sett andra sidan? Jätte. Men kolla bettet här. Vi tar snabbt, nu måste vi fiska här för nu är det fan. Kolla här. Ja. Alltså, det är för fan på gång. Men du tittar på sidan här. Ja. Kan det här vara en gädda som har bitit tvärs över här? Ja, eller omtags någonting har hänt här. Sultat i sig. Ja, skitsamma. Den här ska jag ju försöka friskna till. Kameran missade en 78 cm gädda som höjde uppåt ett gäng centimeter i alla fall. Men det är klart vi måste ha större, men nu har vi en superhet vik på gång här. Där det går in en liten mar där säkert gäddarna kanske har varit upp och lekt nu då. Sådana här marer är sånt jag brukar leta efter. Helst när jag kör på jättesvåra vatten. Det behöver inte vara stora marer, lite, små marer med lite mossa eller det kan gå upp till någon liten sjö. Det kan vara monstergäddor där. För oftast de mindre ställena där det inte är så uppenbart, där går mycket stor gädda upp. Så kolla efter sådana där små marer även där det ser kargt ut. Det kan vara en liten mosse som håller jättestora gäddor. För det är som här att den närheten är väldigt djupt vatten då, det är bra. Då kan ni få överraskningar. Vi ska in här nu och se vad som kan hända. Jag kommer tänka på en ganska intressant sak också. Mm. Vet du vad det är för skillnad på en oral och anal termometer? Ja, det vet jag. Vad är det då? Ja, den ena stoppar man i rumpan och den andra stoppar man i munnen. Jag kommer inte gå på den. Det är någon jävla bullshit-grej att man säger nej. Så bara, ja, nej, det är fan, då tycker jag synd om dig. Så du kan inte den alltså? Det är ni skittänker. Det är smaken. Det bästa är ju ändå, vet du vad skillnaden med sex och Lego? Ja. Okej, okay, för sakens skull så svarar jag nej, nej, jag har ingen aning. Då ska du hålla dig till Lego. Fan, lite under att ha två barn. Vad vore livet utan glädje? Fan. Inget liv. Jävlar. Mitt kast också. Du, den är... Vad kommer han? Ner med den. Den där Den är en förbättring mot den där. Den kändes fruktansvärt mycket mindre än vad den var, kan jag säga. Den är borta. Borta i haven, hoppas jag. Ja. Inte sådär. Jävlar, vad en dålig hovning. Ja, då är det dags för mig igen då.
Du, mothugget, såg du den? Nej. Nej, för att det fanns ingen sånt. Men den behöver vara över 80, va? Ja. Ja. Ja, kanske. Kanske. Nej, det är typ en 80 fisk. Nej, det är typ en 80 fisk. Men det är roligt att dra fisk. Roligt att dra fisk. Vill du pussa den? Nej. Tunga? Nej. Lite. Hej, så. Diva, lazy jerk, zombie perch. Så jävla het. Så jävla het. Det står lika mellan dig och mig. Ja. Så det är dags för mig att göra mitt jobb nu alltså. Jiggar verkar ha hittat en spot som levererar till slut. Men hur går det borta hos Värmland? Fan, det är nog dags för en peto igen tror jag. Vi har haft en ganska bra framgång här innan och den går inte så jättedjupt och ja, fin gång, fina färger som sagt då. Därför väljer jag det betet. Jag har en väldigt vaggande gång. Tillsammans med skärd? Ja, tillsammans med skärten som rör sig ganska hårt. Med paddletailen. Har du testat den färgen då? Nej, nej. Nej. Tror ju här. Alltså, det ligger det är 3 meter under givaren. Jag ser på att du har 2,5. Gräset börjar. Ja, börjar det ungefär här. Ja. Ja. Det är sen sista utposten här innan det stupet. 5 meter längre bak är 6 meter. Fisken är här. Där. Den har inte åkt nej. Så långt. Nej. Det är bara huggperiod de gör. Och sen väldigt dropp i yttempen då förstås. Ja, det är det. Problemet det är att vi bara hittar fisk så här grunt. Och då det är skillnad om vi hade kunnat välja på att det stod fisk djupare också. Fisk som står djupare är ju inte alls lika solkänsligt till exempel. Så att vi vågar inte riskera att släppa det här nu området till våra vänner ifrån Sporting. Då vi kör på. Sporting rör sig till en ny spot. Ska det vara de som lyckas hitta en bra fisk till gäddfemman poängen idag? Fisk, fisk, fisk! Ja! Men vad fan, den här satt långt inne. Jävla snipe igen. Den ligger en stor när vi kom på bräden. Åh! Oh. Ska vi ha 58, här hände. Ja, jag har en krävlig som kan här nu. Och 58 än. Ja, det är det vi har. Gör, det är inte det skinget. Jamen. Det där var ju en klen tröst. Får jag ändå säga. Vi åkte en bra bit alltså. Vi vet att här är... Det finns chans för större fisk här. Och så kommer det... Fast en 48, så en 58. Det är inte riktigt lite det vi behöver. Nej, det är vi absolut inte. Vi behöver en 88 eller en 98 eller en 108, men ingen 48 eller 58. Jag tog i alla fall igen en... Eller det var en McRubber den här gången. Men i den färgen, gös. Zombiegösen, eller vad heter det? Ja, nej, vad är det frågan om? 2 kast på raken, alltså det här är så litet så att... Jag trodde vi skulle åka till Norrland för att dra gris, ja. Vad är det här? Men det är en gädda och gädda är kul oavsett om de är små eller stora. Men det här är väldigt litet. Hon ligger kvar där uppe. Måste jag fått någonting om hon ligger och ska av samma sätt. De har fått sina 80 där uppe för i morse ska du se. Ja. Ja, jag tycker seriöst vi åker ner till Stenskrammel. Det här håller ingenting. Det är ingen hållis med. Så vi ska ha en rang så måste vi ner och fiska någonstans för den och någonting. Det här är ingenting. Det är bara fjant. Måste ha en på över meter och 90 fisk hvis vi ska vinna det här idag. Så det, och den får vi inte här. Alltså det är bara ut av röret, boys. Ja, då skiter vi det här. Ja, det är här vi. En trivsam färd för det har ju slutat blåsa nu. Ja, nu är det perfekt att åka.
nu har vi kört. Det blåser ju väldigt mycket idag. Säkert 15 sekundmeter i böjarna. Jävligt svårt att ligga där ute på sjön. Och vår batteri är på sista versen. Så vi har förflyttat oss här till en... Vi fiskar av en kant. Röstarna står och kastar ut på typ 2,5-3 meter och jag ligger och gnuggar vass med en booster. Och vad fiskar de med röstan? Jag har bytat till en booster precis här röst. Ja. Så det är ju ändå boosterjörken vi har fångat fisk på. De gärderna, de få vi har varit i kontakt med, har ju ändå velat ha lite fart. Vad vi har känt i alla fall. Så vi får se. Den kommer på andra sidan. Blir hon, okej. Okay. Ja då! Satan var i den va? Ja. Nej! Nej, den ser stor ut. Ja faktiskt. Men det är nog en liten höjning. Ja, ja. Då ska vi... Man knäg i bågen oss. Men jo, den är ingen stor. Ja. 82. En riktig krigare. Stora sår här, läggskador. Nu drillar Fantan med röstar oss. Mm. Är du säker på att den kanske kan höja oss? Nej, den hör jag inte. Nej, den hör jag inte. Jag fick ett par snabba fiskar här nu under tiden Rickard mätte sin fisk. Men det var inga som håll möttet här eller vad? Nu har vi egentligen hittat en liten fläck här, där vi i alla fall har fått tre snabba fiskar. Så att... Dock inget stort, men... Nej, men det kan ju vara att det står någon lite större ibland. Då. Men du kan ha köttat av detta? Ah, ja, jag vet inte. Så kör ut en bit och driftar vidare. Spontant så känns det ju hetast nere i den hörnan som de ska stå fiskar. Nu har vi hittat ett ställe som håller massor med... Stor betesfisk och gräs. Det har vi inte sett på hela dagen. Så nu här i det här området kommer vi nog stanna en liten stund och fiska av, skulle jag tro. Det är 2,3 meter djupt. Superhett är det. Jag sa ju att det är snabbt. Jävlar! Jag tappar den. Fan också. Åh, vilket jävla hugg. Det var så jävla tungt. Fan, jag trodde den satt där. Han bet över hela skiten. Vilket jävla as. Det är det största jag har på nu de här dagarna. Säg inte sådär. Fan, vad retligt. Titta här. Han bet över hela draget. Retligt. Kände direkt, det var som de släppte ner en stock på linan, vet du. Det vart helt stumt. Jag kastade hela dagen efter den där. Vart var han då? Framåt så här. Det här är nog ett hett ställe alltså. Kanske jag och väntar på momentet här. Ta det lugnt nu, om det nappar. Så de borde ju vara jätteaktiva. De borde ju inte bara... Nej, vi ska inte ha någon mat idag. Så borde de inte vara. Kolla! Oj, en liten snarsk. Ja, den var inte så liten, den var 70 fisk. Den där hade höjt oss. Fy fan, så sjukt! Den här gick fel. Han hade hängt sig i den kroken. Ja. Och simmade på något jävla... Så här i ytan. Så ja. Kom... Jag trodde inte på vad jag såg. Nej, så kom gädda bara... som en jävla... Så gjorde han fort. Ett utfall. Ja, nu är det bra om någon jäkel fastnar också. Det är mycket gädda här då, säger det. Ja, Håkan, ni måste kroka någonting snart för att vara med i striden. Vi tar en titt på scoreboarden där det har kastats om med Jiggar och Giganten i topp.
följt av Böjda och Upplev. Sporting är placerade sist men har hittills dagens största fisk på 92 cm. En stabil avancering i detta skedet alltså av jiggar som verkar jobba hårt med att knäcka koden. Jag tror att vi har delvis hittat fisken. Och vad vi har gjort egentligen är att vi... Det är en jättestor vik här som är flatbottnad och har som leopardmönster på det då. Men det är helt platt, ingen gräs nästan. Och jättestor platta och då lägger vi drifterna långt ut, ungefär på 3 meter. Så vi ligger ungefär 300 meter från land och lägger drifterna. Och kör sakta hela tiden jäms med. Och det verkar vara melodin. Jag tror att de stora, lite större individerna, de är där ute och jagar abborren som är där inne just nu. Så att där ute är de och därför är vi där vi får dem och inte vassnära. Men nu ska vi ändå prova att gå lite närmare vassen. Sen vi kan, om det finns någonting där. Och den största anledningen tror jag det här att de faktiskt är här. Det är att vattnet är varmare här än vad det var på andra sidan. Mm. När vi var här och reka så var vattentempen 16 grader i den viken. Idag är det 11. Jag tror att det fäller ett stort avgörande. Vad är det här? En ål eller? Är det en borre eller? Vad är det man säger? Fuskar! Boom! Jäklar vad du var liten! Bultis! Är det en ny dräpare det där eller? Ska jag kasta nu då? Jag har ju inga offset-grejer på den här. Jag kan inte kasta var som helst. Ja. Bättre eller sämre? Bättre än din, men... Ah, ja. Ingen upgrade. Va? Nej, det är ingen upgrade. Nej, för helvete. Okej. Det har lugnat ner sig lite grann med vinden. Vilket möjliggör att vi kan fiska en djupa som vi var på tidigare. Det var helt omöjligt i princip. Nu... Inte lika så nu kör vi. Det här känns inte bra alltså. Jag börjar känna paniken mer och mer alltså. Pannben. Ja, små fjärta fågel. Men ingenting av kaliber. Men den kommer, absolut. Om man låter bli att få mygg i örat också. Ja, alltså. Lika fort som det slutar så kan vi börja. Men det är ju som natt och dag. Nu, där är han. Oh, jävlar. Yes! Jag brände en. Först brände jag en som jag hade med in till båten. Och så, när jag brände den så blev jag bara irriterad. Så jag höll jiggen precis i ytan. Var han på igen. Och nu har han. Och Martin, både jag och Martin har stått och kastat och sett om han gått på igen. Och nu fick Martin den. Så yes! Nu har jag nöjet att fylla på rapportpappret med 84 cm och det gör att vi höjer 14. Vilket kan vara betyda en hel del i slutändan. Nej, det har varit en bra dag. Fram till 11:30 ungefär. Hände allt. Och nu har vi någon timme kvar här. Nu tar vi in över 90 eller 100 igen.
nu är vi tillbaka på ett ställe som egentligen var tanken var att det skulle vara våran andra spot. Den första var den vi åkte till första, men det här var den andra vi skulle dra till, men det har inte gått för att det har blåst så in i bängen. Men nu är det fullt genomförbart det här. Så cross your thumbs. Jag slår snart på en banking. Ja, du ska inte längre in. Nu kastar du hela upp på land. Så ska du angra sig nu. Det var där den tog. Ja, fisk. Ja. Den är fin. Ja, bra. Den är jättefin. Ja, lång är fin. Det är långt. Backe. Oj, det är riktigt fin. Ja, det är långt. Det är han. Ja! Jag sa ju det. Det är gott om tid, gubben. Jag sa ju det. Så, nu softar vi ner. Busa. Busa, busa. Boom. Förlösande. Ja, det. Åh, nice. Han måste vara... Jajamän, han är... fram, 101. En. 101, va? Vi har fått en jättefin gädda på 101 cm och som ni ser här har vi varit tvungna att knipsa av trekroken. Den satsar otroligt illa, så vi rekommenderar, har alltid gjort och kommer alltid att göra. Man måste ha en bultsax i det tillfälle, Savage Gear, som er väldigt, väldigt bra kvalitet. Ja, og klippe kroken direkt over, altså det er en, det her, en 3-0, og den er klippet rakt over. Og har vi ikke haft en bultsax, så kunne klippe over den og knytte om tackle, då har vi haft en død jætter. Nu har vi en pick og glad jætter på 101 cm, som kommer at flytte os lige op i poengstillingen. Den her er så utroligt skøn at få nu, faktisk. Det er, den gør mycket for självförtroendet, og den gør nog en del på poängen med. 101 cm. Det var exakt den vi behøvede. Nu släpper vi henne. Nu släpper vi henne, så den får se mig tillbaka. Snyggt Sporting! Den där fisken ställer till det i poängställningen. Säsongens första metergädda är landad. Åh, fy fan vad skönt. Ja, det är magiskt skönt. Det behövde vi verkligen. Får vi tackla om lite för allting är kapet. Men det är ingen monsterfisk, men alltså... Nej, men en 101 på tävlingen. Fy fan vad värdefull den är. Efter slit och gnet för de där små fiskarna och vi har... Alltså det blåser på idag och vi har varit runt som stolar. För det där var otroligt skönt. Gösen. Färgen har varit helt magisk. Vi har fått på den i tre olika beten faktiskt. Men det är den gösfärgen med den vita. Vi tror på att det är den vita marken. Att den är vit på marken. Det är det som gör... Vi tror stenhårt på det och vi kommer att fortsätta med det. Nu tar vi en till. Jippie! Ja, vår gäddfemma är poängen då, är ju fortfarande 87 fantastiska centimeter röstaren. Ja, och vet vad det roliga är? Att du var så jävla styv i korken förra episoden. Nu har du en fisk på listan. Ja, det är inte bra. Jag får ju steppa upp här nu. Skärpning? Absolut. Ja, alltså du skämmer ju ut dig. Jag ska tänka att jag ska ta en 100 cm av handen. För att jag tycker... det är ju inte snyggt att rida ruda liksom, som knappt får en fisk normalt sett. Dominerad. Storleksmässigt. Så jag räknar ut att vi har 248 cm. Har de andra inte fått en än? Ja då! Snipa eller... Nej. Kan ni komma in? Nej. Men är du säker? Ja. Du ska, den är 79 cm. Ja, men det, den kan. Kanske med en jävla tur. Nej! Det är ju det. Alltså. Borde vara... Ja, den är rätt låg. Ja. Alltså den touchar 90. Ja. Det är precis för fan mig behandlades. Ja, det var ju nice. Lång, smal drake. Men i alla fall 90 cm. Trevligt.
Tjau! Då får du en femma med lite hjälplämpa. Ja, så jävla läckert rostar, va? Gött. 90 centimeter. Det är en drömfisk. Ja, men, ja, men det är väl en fin gädda. Hade den varit tjock så... en sån kan ju väga... En skånsk gädda kan ju väga 7 kilo i det. Men de ser ut som du. Jo. Det är sant. Allting är lite bättre när det är i Skåne. Ja. Ja. Så ska det se ut. Varje centimeter är viktig idag. Team Upplev har ju haft det trögt i eftermiddag. Kan det vara på väg att släppa nu? Och nu kommer jag att snaska på en på Baster. Vart är tallrikarna? Ja, där nere rakt bakom båten. Sa ju det. Nej! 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 Vilken gäddjävel! Nej! Vilken det är fan inte sant idag! Såg du gäddan? Ja, jag såg det. Jag sa ju att det skulle nappa. Jävlar vad stor den var. Det är ju helt jävla sjukt. Jävlar vad stor den var. Vad är metergäddan det där? Fy fan vilken gädda. Är den så här kan det inte bli. Alltså, jag har en gädda nu på Busterjörk på kort lina här. Det har varit helt stumt, men troligtvis fick han ett dåligt kroktag och det är ingenting att göra åt. Men det känns jobbigt nu. Jag har tappat 2 jättefina gädda. Den där gäddan var inte... Alltså den var ju hur lång som helst. Jag såg hela fisken. Den var långt över metern. Det kan vara samma fisk. Frågan är om de... Men här, frågan är om man bara ska stanna här och... Om det är många gäddor och de kommer igång på ett annat sätt, så det liksom... Vi måste ju få fast fiskarna nu, vi kan ju inte hålla på så här. Det här hade vi tokvunnit om vi fått upp dem där. Fattar du? Ja. Mm. Jag har precis haft två kast. Haft 2 stora fiskar på. Jag har totalt manglat betet. Kolla här. Helt sönderköttat. Jag har inte fått upp en fisk på betet, men den är helt manglad. Jag vet inte om de hugger över betet ordentligt, utan de bara syftar till och då inhalerar man betena som brukar man sätta dem. Men hugger de bara rakt över ryggen snabbt så här, då blir det svårt att kroka dem. Sen är det alltid knepigt när de hugger på så här kort lina som de har gjort ett par gånger här med. Då blir det jobbigt. Står det en fisk igen på side-imagen här ute. Ja, här finns fisk. Nu måste vi bara dra upp dem. Ja, där. Stolpe ut igen Upplev, men Jakob kanske har ett tips för er. Är fisket segt så kan det alltid vara värt att prova en fluga. I det här fallet då en kastfluga, en liten dobb som gör att den flyger och är väl rätt så suspenderad i vattnet. Suspenderad, säger man så? Suspenderad. Det jag skulle tipsa om ni ska fiska dubb där i, det är att använda ett mjukare spö. Helst havsöringsspö. Jag har en 9-fotare. För det ni inte vill göra när ni fiskar fluga, det är ju spätta mothugg med ett styvt spö, för då sliter man ur krokarna i och med att de är ganska små. Som ni kan se på stingen. Så gå lite grann mot era principer och det är nästan som man ska veva in kroken. Sen är det ju svårt som gäddfiskare när det är ett hugg att inte göra karate mot hugg alla björn. Men prova det. Ricky? Ja. Är det Ricky? Ja, den är inte 80 plus. Men så ryckig är den inte. Jävlar vad det är fart i dem. Cykelpump. En guka. Och det var en liten rackare. Fast det är jävligt roligt att få huggen. Fast nu ska jag hem igen. Bort tillbaka. De hugger bra de är små. Åh jäklar. Ah, jag tror fan jag ska ta en till bara för att det är roligt. Och sen går vi ut en gång igen. Jag tar en till. Är du ledsen då om jag tar en till? Du. Det är bättre. Det var duktigt. Det var duktigt livsfar. Är det mer? Ja, det är.
Bra där! Det kan vara en uppgradering. Dub daddy baby! Så jäkla roligt att man ser huggen dessutom. Det där jag sa att spätta inte mot hugget. Ja, det gick ju sådär första gången. Andra gången kom jag på mig själv. Jag vet inte fan hur. Det kommer bli tight igen. Där, 81! 81! Godkänt. En centimeter. Oj, nu släppte det här. Sargad från lek. Så den ska få gå vidare. Snabbt. Snabbt som ögat. Här är Sigge som är uppe och tar flugor. Ja, det borde ju kunna locka till sig lite. Alltså, de jagar ju, men kan ju snabbt bli jagade. Det kan ju trygga igång gäddan liksom, att det blir aktiviteter runt omkring. Så allt sånt där. Det jag gjorde innan jag fick min gädda nu, det var att jag satte på rasselkammare till exempel. För att få ytterligare en dimension. Få lite ljud. För de är här, bara att de har varit i en total matkoma sista timmarna. Ja, man ska lyssna på naturen, Martin. Hur är stämningen i Sportings båt efter metergäddan? Fokuserat nu igen. Vi tar en till nu. Kom igen nu. Ja. Fan, vi ska ha en till. Vi ska ta bort den skjutdieren. Vi har rätt bete. Vi har koll på, vilket vi ska fiske. Nu ska vi bara ta den. Kom nu, fleskis. Nu er det dags. Nu er det faren nu. Hvor er en chance, det her? Så du, hvor gym jeg var på at håbe? Jeg er så king på at håbe. Ah, så du, hvor gym jeg var på at håbe? Igen var jeg gym på at håbe. Ah. Tænk, om han kunne lære sig at håbe lige bra som mig. Tænk, hvor bra vi skulle kunne fiske. Jeg skulle handlande den der, om ikke du var der fremme med håbe. Aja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 j
Åh, det var en smal jävel. Kolla på den som den sa allt. Åh, skit i dig. Det är en metersfisk. Råstaren! Fan, vilken anskrämlig historia. Skit i dig. Det är ju här uppe de står. Ja. Den är ju inte kul i konditionen. Den måste vara precis utläkt. Men den har ju rätt bra längd. Och det är ju det viktiga. Så. Här har vi den långa draken. Den blir inte mer än 93. Är den exakt? Ja. Ja, men det är ändå bra. Den hög på en bulltease, ny jig från Westin som kommer ut i hösten. Som faktiskt går riktigt fint i vatten. Det var ju synd att den inte hade ätit upp sig lite mer innan, men nu är det ju längden som räknas och det spelar inte så stor roll. Vi släpper i den snabbt här så den kan återhämta sig. Nu är det fanta, men ingen femma längre. Va? Det är ingen femma längre. Det är en tia! En tia? Det är gött. Ja, det är ju fan skitbra ju. 92. Ja, det är gött. Nej, 93. 93? Ja. Fan vad bra. Giganten är glödheta just nu och ligger riktigt bra till inför slutet på dag ett. Några som det fortfarande går segt för är Team Upplev. Har Milton brutit ihop totalt nu? Kom och snaska hårt på min chad. Chadden som jag har stulit. Att hans fru orkar är ett större mysterium än livet självt igen. Va? Ja, det var ingenting. Kastar du? Snask to the heart! And you're to blame. You give love a bad name. You give pike a bad name. You snask so hard. Nej, ett par kast till. Sen måste vi fundera på om vi ska till något annat ställe där vi inte har plågat dem. Men det här känns ju, men frågan är hur många gäddor det är. Ja, jag vet inte. Om det är mer gäddor som inte har huggit eller om det... Jag vet inte. Om vi har varit det... på som är. Det känns som det har ju varit fina gäddor här alltså. Riktigt, riktigt fina. Det är inte något fina ställe för massa snipes där verkar det som.
Nej. Ja, vi måste hitta något liknande ställe. Nu vet vi hur de står här. Det här är ju en passage in här till en göl som de säkert har gått upp och lekt i. Och sen på utvägen innan den här fisken går ut och lever pelagiskt så stannar de till på sån här typ grinner då. Så nära efter lek fiskar vi nu tydligen. Mm. Så vi hade tänkt att fiska lite pelagiskt här, men fiskarna har inte hunnit ut där alls. De finns inte där, så då är det här ett koncept. Så det har vi gjort idag, och vi har ju faktiskt gjort det bra på den modden att vi har varit på de här fiskarna vi behövde ha. Men vi har inte fått upp dem, och det känns jävligt bittert. Men det är sånt är fiske, det är därför man håller på med fiske, för att det är så osäkert om man ska få eller om man ska bli utan. En perfekt balans mellan tur och skicklighet. Ja. Jag lägger på drift och drift och drift hela tiden här. Och märkt att vi får kontakter på ungefär samma ställe hela tiden. Så det vi har gjort nu det är att vi har spotlockat här. Gjort en waypoint. Ligger på en 2-meters kurva. Vi ligger på 3 meter. 400 meter ifrån. Använder One Boat Network, Talon och ankrar. Så det vi gör nu det är ankrar, kastar av, lägger 10 minuter och verkligen finkammar området, släpper upp tälon och så går vi ner 10 meter och så gör vi om det hela tiden. Tills den där som vi missade ska sitta. Ja! Det här är helt sjukt på första kastet alltså. Jag kommer höger ifrån. Den kan vara bättre, det är svårt. Nej! Nej, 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 nej! Vi har spottklockat här och för att ta den där. Jag sätter på nya Gator, Jörk. Och sen vill jag bara hotta upp det med en Dragon Tail. Förstör inte gången eller någonting. Första kastet. Missar en uppgraderingsfisk. Fasen! Ja, nu är det stolpe ut, stolpe ut. Stolpe alltså. Ut, stolpe ut. Vi tar den igen. Fasen! Det resultatet vi har idag, det räcker inte. Inte på långa vägar. Tredje platt kanske. Det räcker inte. Det är inte bra. Vi ska ha upp en meter. Den ska komma upp nu. Fisket fortsätter vara utmanande och Team Böjda Spön har därför valt att göra en sista förflyttning. Hur går tankarna? Vi förflyttar oss till andra sidan av den här tarmen som går upp och vi ska se om det finns någon fisk här. Det var lite halvdesperat men vi känner verkligen att vi behöver öka. Ska vi vinna idag så måste vi öka. Så måste vi öka. Finns det en decimeter till? Men är älven där eller är den där? Nej, det är som du säger, det är på andra sidan där. Är det varmt vatten här? Ja, det steg till 16 här nu. Där var jag en fisk uppe. Det vore så häftigt. Åh, en stor jädda här inne alltså. Då blir det dubbelt med pålägg på smörgåsen imorgon och fira. Ja. Ta 4 ostskivor istället för 2. Vi har faktiskt gjort så mycket vi kan idag. Det är ju egentligen helt klart över förväntan. Ja, det är helt klart över förväntan. Men vi kan inte ha gjort mindre än vad vi har gjort. Ja, nu är det, vad är det, 20 minuter kvar va? Så det är inte mycket kvar den här dagen. Så vi hamrar på in i det sista här. Här var den 70 värden 80, då tror jag faktiskt vi har tagit hem det. Ja, det tror jag med. Men en 73 är lite nog. Vi skulle haft någon 80 fisk. Jag tror fan det är oss der har vunnet det her. Vi kan ha turen då, men med det tajte marginaler som det er, hvad man liksom forstod, så har det været 80. De her sidste 10 cm har været så jævla værdefuldt. Jeg tycker vi skal slæbe ud og fisk her ind viken ind bagom her. Her er ingenting her endnu. Her er for mye sten her. Tag og vask viket inde bagom stenerne her. Vi har 10 minutter på os, eller 12 minutter, eller mye vi nu har. Nu går vi ind og tager 96'er derinde, og seal the deal.
har förflyttat oss ännu en gång tillbaka på samma ställe som vi började av. Det vill säga i det här lilla sundet som går i sjön. I mitten så är det en djuphåla på, ja, där är nog 12 meter tror jag. Och sen går det upp på kanterna med vass. Vi har ju fiskat av vassen. Fiskat av vassen och så nu fiskar vi djupt. Och där fick jag fan man fisk direkt. Bättre? Ja, det vet jag inte. Det är ju absolut ingen bonus. Nej, men man vet aldrig. Kanske. Nej. Nej, jag vet fan, men det är ju dumt att kolla ju. Ja. Ja, den här hade vi inte behövt vara med för att den skulle trilla av i alla fall. Oj, oj, oj. En 82 centimeters tjock sak. Han har ätit någonting. Snaska på en svartsocker McTail. Se här. Han satt ganska illa. Oj, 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 oj. Svartsocker McTail. En färg som vi själv tillsammans med faktiskt Wolf Creek har gjort den till oss inför den produktionen, den färgen. Riktigt, riktigt fint. Vi har haft en riktigt tuff dag, men vi har fastnat med att lyckas hitta de där stora fiskarna och så fick vi inte upp dem. Det svider något grymt nu, ja, på sluttampen här att, att det skulle bli så. Vi gör så här att vi, nu har vi gjort en jätteförflyttning. Vi åkte till ett annat ställe för vi tyckte vi hade något klart. Men vi ger de här oxarna en chans till innan vi tackar för oss. Bara för det kan vara så när man låter det vila en timme eller något att de vaknar till igen och kan tänka sig och sitta på. De har ju inte suttit på hårt, ordentligt, så det finns en chans faktiskt. Så vi satsar på det. Yes. Vi tar 5 minuter här, så tar vi ett släpp lite längre ner, om vi behöver. Kom igen nu tar vi den här. Han har jäckat oss 2 gånger, nu tar vi den här. Fan, jag fick ju en annan chans på den här. Tror du att det där var hugg? Nej. Ja, med gator. Men vad fan ska du göra? Nej, gjorde mothugg. Gjorde mothugg. Den satt. Du drilla. Den kom upp till ytan och spottade ut den. Ja. Okej, kolla nu. Nu ska jag göra en PR. Last cast. Boom. Sista kastet, vänner. Sista kastet. Kom igen nu. Var dag 1 slut? Hur har gått? Det vet vi inte. Nej, men jag tycker vi har gjort en av de större arbetsinsatserna. Mm. Ja, men jag kämpar på bra. Ja. Och det har nog kanske lönat sig. Jag tror vi hamnar i mitten. Men idag ska vi ha en pallplats i alla fall, va? Ja, jag tycker. Jag tyvärr så är jag osäker på att ledningen som vi hade har hållit. Nej, jag tror inte den håller. Vi hade nog behövt, jag gissar på att vi hade behövt en 90-95. Ja, precis. 10-15 centimeter till. Jag tror det blir otroligt. Du sista kastet nu, Fläskis. Ja. Otroligt små marginaler. Jag tror det kommer att skilja. De 3 första lag kommer att ligga inom 5-10 centimeter. Jag er ret sikker på, at både Bøjdesbøen og så Jigge har opgraderet. Så vi ligger der rundt 2,60, mellem 2,50 og 2,70. Sådan har vi ikke set nogen ting til giganten på længe, så det er ingen ordning, hvor det er gået for dem. De her er jo ikke nogen så der super store fra starten. Altså. Vi får se. Spændende er det i hvert fald. Jeg tror, det bliver veldig, veldig tæt, og det tykker jeg er kul. Og jeg er godt nøjet med vores resultat for en sådan dag som i dag.
Men det har ju varit en rätt trevlig dag ändå. Absolut. Vi fick det att lossna liksom. Vi har ju fått fiska ju. Bara dig? Ja. Och du har fått lov att umgås med mig. Ja, bara dig. Ja. Det kan ju inte bli bättre. Och du har ju snaskat. Ja, det har ju du också. Jo, men du har snaskat lite bättre. Ja. Ja. Men det har varit skitkul. Och nu ska det bli jättekul att se hur det har gått för många. För det är riktigt spännande. Just när det är de här tre fiskarna. Det kan ju skilja på bara centimeter. Mm. Och vem som blir etta eller till och med vem som blir sist. Så... Start the engines! Yes! Kör vi in och kollar. Yep. Ja du Håkan, hur ska vi summera fisket idag då? Ja, det finns ju bara ett ord egentligen. Det är ju fiasko. Ja. På grund av de tappade stora fiskarna. Det var alldeles... Att man tappar en, det kan man köpa, men inte att man tappar tre. Nej, det är helt galet. Det får man inte göra. Men vad fasen, vi ger ju aldrig upp. Nej. Och så vet vi ju inte hur det har gått för de andra. Visst, vi har gjort en blygsam höjning med min 78 fisk där, men... Ja, vi kommer inte upp i topp. Nej, det är omöjligt. Men kommer vi klappsist, som Robin säger, då gör vi ju det. Ja, men, ja, det är bara att acceptera. Det får man acceptera. Men har vi tur så har det gått trögt för de andra med. Och vi har en placering i alla fall. Ja, sen imorgon då gäller det att vi får stolpe in istället för stolpe. Då måste vi ta hem det här. Ja. Nej du. Perhaps another time. Bra kört. Smurf. Ja, det var allt för oss. Ja. Vi gjorde det vi kunde, men... Tyvärr tror inte jag att det räcker. Inte på långa vägar. Jag tror att du kommer trea. Då åker vi in till rampen och så får vi se där vem som har vunnit dagen. Och så är jag gott för alla. Det ska bli ett spännande. Dag 1 slutar alltså med en grym återhämtning från giganten. Sporting har plockat tävlingens hittills största fisk på 101 cm, vilket positionerar dem bra till gäddfemmanpoängen som avgörs och delas ut i slutet av hela tävlingen. Grymt jobbat samtliga team! Vi vann. Fan vad trevligt. Ja. Giganten! 87 cm, 90 cm, 93 cm total på 270. Sporting 101. 92 och 73, 266. Böjda 88, 85, 84, 257. En centimeter efter dem är vi. Vad fan! På 256, 90, 85, 81 och sist upplev 85, 78, 69. Oh, last place losers av båda två. Ja. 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 Okay, ni får en sån här haj. Bra fiskat boys. Vi klappkassar upp i banan. Det var det inte. Bra kört. Hade vi fått Vad fan, ibland har man inte turen på sin sida, så är det bara. Nej, jag sa det. En centimeter. Det här hade varit antingen för oss då, som hade ändå varit i kontakt med så många bra. Det är vinna eller försvinna liksom. Ja. Och vi försvann, jag sa vi kommer sist. Ja. Det är liksom, det är domen man ska få när man bränner sådana här. Det är fan men, rätt alltså. För er en meter. Jag lovar att giganten tog de här utanför. Oh. 100% tog de här utanför på 3 meters kurva. Nej, bra jobbat! Grattis! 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 Fan. Grattis! Ja, en bra! Ja. Gött! Tack! Tack. Grattis! Grattis! Jag trodde ni skulle vinna. Bra jobbat! Bra jobbat, Rostan! Så jävla bra! Vad fan? Ja, det trodde jag faktiskt inte. Fick ni 390 fiskar? 290. Jävlar, nej, nej. Jag har fan bra. Jävla blåslag, det hela pannan liksom. Vad stångar dig. Och då, igen du. Fan, ditt tror du. Jag ska ha henne som lårben. 87, 90 och 93. Missa inte nästa vecka. Då är det dags för ett nytt vatten, episode 3. Då är det revansch. Jag tror att vi båda är jävligt revanschugna. Alltså. Då jävlar. Då blir det payback. Då ska de ta oss. Ja.
Glöm inte att prenumerera på Tackle Shop Productions och följ oss på Instagram. Vi ses i nästa veckas episod. Gäddfemman 2019 presenteras av Svartzonker, Pinewood, Westin, Wolf Creek Lures, Rappala, Abu Garcia, Savage Gear, Gator, CVC, Fly Dressing, Darts AB, Costa, Ursut, Daiwa, Grundens och av Ram Mounts, Mojo Boats, Humminbird, One Boat Network, Minn Kota, Sportfiskarna, Svedia och Finnval.